Nu har mina små potatisplanter fått rötter. Det går ganska fort. Och så planterar jag dem i jord. Titta här, jag har ganska många faktiskt från samma potatis och fler är på gång. Så det blir en sån här stickling i varje kruka. Och snart ska de ju ut i lite större krukor. Men de får liksom växa till sig här nu först och visa att de verkligen har liv på gång. De här har ju blivit, oj, ganska så stora. Så de här får jag snart sätta i större kruka. Syns några rötter på undersidan? Nej, det gör det inte än. Så de klarar sig ett tag till. Det är så kul!